Nu har Östra Göinge vänt sig till kammarrätten för att slippa ta emot tre ensamkommande flyktingbarn. Vi har tagit emot ensamkommande barn tidigare och vi gör det fortfarande, men vi ser att andra kommuner kommer undan. Vi vill ha det här prövat. Det var vid årsskiftet som Migrationsverket fick rätt att tvinga kommuner utan avtal att ta emot ensamkommande flyktingbarn. Något som alltså inte uppskattas i Östra Göinge. Kvinnan som i helgen dog efter sin förlossning på BB Sofia i Stockholm fick rätt vård. Det hävdar kliniken efter den interna utredning som blev klar idag. Kvinnan drabbades av cirkulationskollaps samtidigt som barnets liv svävade i fara.